Har du fått för mycket soppa eller vad var det? Hej och välkomna till en ny vlogg då, igen. Säger jag, för att vi var ju körde i förrgår i torsdags i Borlänge. Idag är det lördag och nu är vi i Fredriksberg. Och solen skiner och bilarna börjar komma på plats. Så, dagens uppställning då. Jag åkte ju bara vanlig bil upp. Men Nettan åker gamla karetten. Och Jens åker Saab med sin pappa Leif. Och här kommer min bil. Jag kör ju med Arvid idag. Så det blir en vit NG. Får det bli idag. Jag vet inte så mycket om den. Men han hade den i Trollhättan och den verkar bra. Så det låter väl lovande. Ja, spanna in banan lite då. Där har man startplattan. Sen åker man upp här. Det ser ganska brett ut på kameran, men jag tycker det känns ganska smalt. Och sen där uppe brukar det väl köra ihop sig där vid traktorn någonstans. Så. Här har vi den enligt Jens legendariska vändböjen. Det här det händer. Och då har man alltså kommit bort ifrån här, och här vänder banan tillbaka. Ja. Så, dagens coola bil. Vad sa de på besiktningen här? Vi skulle rätta till det här under dagen. Det är glappet som är. Ja. Du får skjuta på någon. Ja, det får bli justerat under dagen. Eller hur? Ja, jag tycker den ser grym ut. Ja, de släppt hit den och det börjar närmast start. Arvid är först ut och sen ska jag köra. Jag har några hit emellan så du kan ta i ordentligt. Jag får inte förstöra bilen för mycket ändå, men... Nej, kör bara. Det går som det går. Ja, känns ju lite tryggt att den är lite gul invändigt här i alla fall. Ja, tycker jag. Lite dina färger finns i alla fall. Ja, ja, precis. Han har nog varit gul, kolla. Det känns bra. Ja, får vi se hur det här går. Ny bana för dig också ju. Ja, det är det. Jag var här en gång när jag var pytteliten, men då var bara att kolla. Det minns jag inte ens knappt så. Nej. Får vi se då vad vi tycker om det här. Ja, ja. Det blir spännande. Eller hur? Det vet vi snart. Kör hårt. Det kändes som det hände någonting med bilen. Jag kollar lite snabbt, jag ska ju strax ut också. Så. Jag vet inte om ena bakhjulet såg lite halvtaskigt ut i alla fall.
första också. Det gick en axel i första heatet, så det hann vi fixa, men vi hann inte rikta bak axeln, så det är förbi nu. Ja, men bilen gick ju skapligt också tycker jag. Det var synd att det var gul flagg halva banan ungefär, men här får man nöja med en annan plats att börja med. Här bankas det och handlas det en del också. Jens ledde i sitt heat, droppade gasvajen av, så det blir stopp. Grattis Sandra! Grattis Sandra! Hej! Thank you.
som planerat. Bär armen av, axeln av. Och dämparen hänger här. Det är kul som går för något briljant verktyg för att dra loss drivorna. Nu tar vi kvar. Men vaff! Så, det här är bra. Ja. Det ska vara, det är en vanlig knut egentligen. Inget jävla tribodlig historia. Nej, det är en... Det är en vanlig. Splines här. Ja. Så med laxen här är ju... Splines. Det var ju nu vi grattade det där. Klassiska hammaren vann. Helvete. 1-0. Ja, tack för tredje omgången. Bilen är klar och redo. Och Arvid ska ut alldeles strax. Bra start, kommer start på 3. Vann för första, fick bryta sitt andra. Renan Schoen i fred. Men det är Benjen Josha! Söndag och hemkommande från Fredriksberg igår. Passade på att skynda mig hem när det inte blev någon finalåka för min del eftersom att Sandra hade födelsedagsfest här hemma. Så det var ju bra att jag kom i hyfsad tid till den i alla fall. Så är det någon tävling det kunde gå lite sämre så var det väl nu då om det måste göra det. Fick rapport sen att Arvid åkte av final och drog båda axlarna han också. Så det känns som att det var någonting med bilen som inte riktigt lirade där som gjorde att axlarna gick av ganska lätt. Jens däremot, han åkte i B-final, han vann den och sen vann han även A-finalen. Så snyggt kört Jens och första segern i år. Snart kommer det väl i fatt med om du ska hålla på så här. Och bilen fick han med hem också. Och Nettan åkte i A-final och Jens pappa åkte både B och sen A-final. Ingen av dem vann däremot, men ja, Jens bil fick väl åka mycket, 4 finaler då. Så den fick gå varm tror jag. Men ja, den lyckades ju uppenbart hålla ihop och leverera. Och
tänkte visa lite vad som händer här hemma också. Jag började bygga på den här Open. Visade vi lite grann bara av. Den är faktiskt så gott som klar. Och det blev ju då med SAW-paket installerat och klart. Så vi får se när den kommer fram då. Men det är ju skönt att ha ytterligare en bil som står klar, redo. Och sen i helgen drar vi till Skepptuna då. Nu är det dags för Vistpokalen där det blev seger förra året. Och då tar vi fram en av de här nybyggda fina bilarna. Det blir den i mitten här då. Som ska få försöka försvara titeln då. Så den ska vi ta och måla klart och stoppa i lite stol och sätta på lite schyssta dekaler och grejer på. Så hoppas jag att den går riktigt jädrans bra. Så ja, kul att ni är inne med den här vloggen. Hoppas ni gillar den och glöm som sagt då inte nästa som kommer från Skepptuna nästa helg då. Där både jag och Sandra kommer till start.